Hur ser du fram emot det här prinsdopet som väntar? Det ska bli spännande och hoppas jag också fint. Det är alltid roligt med barn och det är alltid roligt med dop. Vilka tidigare såna här kungliga ceremonier har du varit med på? Det var en tacksägelsegudstjänst för den lille prinsen när han föddes. Och jag var ju på kronprinsessans bröllop. Annars är det här ju en ny men väldigt rolig del i att vara ganska ny som partiledare. Mm. Men hur viktigt är det så att säga att vara med på en sån här sak som partiordförande? Vi har ju det statsskick vi har och det tycker jag är bra. Då är det också viktigt och roligt att vara del av när det händer stora saker i kungafamiljen.